Hallå där, ny vecka och ett nytt avsnitt av TV till Berga. Och en vecka närmare nya rallarsvingen, för ni har väl bokat in nya rallarsvingen 27 augusti mellan klockan 4 och klockan 12 på natten håller vi på. Och det blir full fart, sagt det tidigare. Det finns alla affischer ute både på Facebook, hemsidan och ute på byn. Och skicka gärna de där affischerna och inbjudan till alla ni känner, så får vi fullt med folk på nya rallarsvingen 2016. Och det blir naturligtvis den bästa rallarsvingen ever. Det är 5-årsjubileum också. Det kommer att komma en till Bärbladet här i helgen. Och där har vi med lite bilder, lite så här, när man ser tillbaks på de tidigare rallarsvingarna. Och det är kul att se det faktiskt. Det är 5 år. Va? Det är ju fantastiskt. Som sagt, vi kör lördag den 27 augusti. Rytten rör på scen, pappa kapsyl och dinosaurielåtar. Det är väl de stora grejerna på scenen. Sen är det som vi sa tidigare, UKM. Det kommer vara line dance på scen. Missa inte det här nu, och det gör den naturligtvis inte. I helgen händer det grejer också nere på Hubbovallen. Det var det Bol. Seriespel, SM-seriespel i Bol. Det var tydligen mycket folk där nere. Och det var en väldigt lyckad. Det var hela dagarna, lördag och söndag. Och det var fullt med folk där nere och en trevlig dag. Och vädret höll i sig också. Fantastiskt. Så att det var ett kul inslag. Jag hoppas att det blir en liten tradition. Det är kul med nya grejer till Berga. Det var ett bra initiativ som den här föreningen kom med själva. Att man ville arrangera. Och vi tar gärna emot nya förslag på nya roliga grejer. Det ska alltid hända något livebands i Tillberga. Vi håller nu på och planerar också att fundera kring det här med söndagsdanser. Kanske buggkurser. Det kommer in mycket nya förslag. Så att fortsätta att skicka in dem. Så försöker vi att se till att det händer nya grejer. Sen också information om Zumba och barndans. Jag fick ett mail här precis om hur det förhåller sig. Ska bara kolla på det. Jag har inte hunnit kolla så noga. Det var ska se. Oj, en drowsy utanför Kvispe. Ja, i alla fall. Ska se. Hoppsan, hejsan, tjossan. Jo. Det är så att dansverkstan kommer att köra vidare barndans och Zumba i Tillberga. Och de börjar. Det är något fel på min. Man ser inte skarpt, Stefan. Nu ser jag. 25-28 börjar man. Och det kommer vara torsdagar som vanligt. Det kommer vara två grupper, en för 7-9 år. Och en för 10-12 år. Och det kommer att kunna finnas information om det här på Facebook-sidan när jag har kommit tillbaka och kan lägga in det på datorn. Har ni förstår hur det fungerar. Så det kommer även finnas affischer. Och man anmäler sig direkt till dansverkstan. Står också på affischen. Och det är gratis första gången för att prova på. Så nu vet vi att det kommer att fortsätta barndans och Zumba i Tillberga som vanligt. Och det kommer även att fortsätta med linedansen kommer att komma igång här i höst. Inte säker på vilket datum än, men det kommer att komma. Just for fun, kör vidare här i Medborgarhuset och ytterligare ett steg på att vi kan fylla huset med roliga grejer. Vilket är vårt ambition, det är vårt gemensamma Medborgarhus. Ja, det var väl det. Ska vi se, en pidgey utanför Medborgarhuset också. Ja, i alla fall, så tar vi går vidare. Ja, vad säger du Stefan? Har du någonting att tillägga? Badet öppnar den här veckan. Det är ju fantastiskt. Alla är välkomna att komma och bada och simma. Det är skönt när det börjar komma till det normala igen. Som sagt, det börjar komma tillbaka till det normala och det är ju skönt. Så att man liksom kan börja planera inför hösten och vintern. Det händer mycket roligt också. Det är redan nu kan vi säga att 19 november blir det ju julmarknad för guds skull. Så planera in det. Även fast det känns lite konstigt nu när det är fortfarande sommar ute. Och man kan ha t-shirt till exempel. Så att, men planera för det. Vi säger så här den här veckan tycker jag, Stefan. Och så går vi vidare. Och absolut, planera tillsammans. Som sagt, välkomna på Alt Livebands. Vi hörs. Hej då.